När du ser den nya Karolinska växa fram här, vad får du för tankar? Ja, det är ett väldigt stort imponerande hus, ett stort bygge. Men inte riktigt det här vi behöver i Stockholm. Stockholm behöver mer vårdplatser, vi behöver mer öppenvårdsmottagningar, mer akutmottagningar för vanliga sjuka människor, mer psykvård, mer vård för de äldre. Så det kommer inte att lösa de problem som vi ser idag i Stockholms sjukvården? Tvärtom, nu har vi låst in oss med pengar. Vi har inte råd att göra de satsningar för vanliga patienter som man skulle behöva göra. När blir det som mest besvärligt? Bekymret är att man ska flytta patienter till Södersjukhuset, Sankt Göran och Danderyd. Och de utbyggnationer och nybyggnationer där kommer att klara slutet på 18 eller början på 19. Och KS kommer börja stänga ganska snart. Hade det varit bättre att renovera och rusta upp det befintliga Karolinska då? Jag är inte riktigt person att uttala mig om kapaciteten på de gamla husen, men vi hade behövt göra någonting enklare kanske.